Isak, ni säger alla pratar Gustav om forward i Göteborgs FF. Hur står det till efter en träning dagen innan match? Jättebra faktiskt, skönt att få röra lite boll och sen ta med det till imorgon. Hur gick träningen här ute? Ganska bra, det var lite lugnt. Vi har ju matchen som sagt var imorgon. Vad ska vi sammanfatta med de här senaste matcherna som har gått på minst? Väldigt bra arbetsinsatser, det är något vi ska ta med. Och bara fortsätta ha bra arbetsmiljö. Vi har som sagt att ta med några segrar, vad kan vi förbättra och vad kan vi ta med oss som sagt till att göra bättre? Kanske ha lite, öka pressspelet, vara lite hållande, ha längre anfall och så, men det är mycket vi behöver. IFK Eskilstuna ligger ju under oss just nu, alltså finns det någon där huvud för hos oss alltså, att det kanske blir lite, att vi kan vara överlägsna? Nej, vi ser nog inte ut skolan mot några, vi kör 100% mot alla vi möter. Men vad ska vi ta med oss nu då? Så nu går vi in i en period här nu som är lite tuffare motstånd. Så nu är det IFK Eskilstuna som är lite under oss. Sen går vi mot Trosa. Så vad ska vi ta med oss fram igenom här nu? Alltså, för går det främst att kontraktet ska vara säkrat? Plus att om vi ska vara med bland de två bästa. Göra allt vi har gjort bra hittills. Fortsätta vårt anfallsspel. Köra snabbt spel. Och bara sätta vår läge så tror jag kommer gå. Finns det något du kan ta med dig själv alltså, till folket som ser det här? Ta med mig själv, ja, att jag ska göra några mål till det. Ja. Stort tack! Tack så mycket.